Okej, då testar vi att gå live igen då. Får vi se om det fungerar. Ja, jag vet, det laggade förut. Jag vet. Vi måste bara se om det fungerar nu. Vi får hoppas på att det gör det. Vi får hoppas på det. Jag antar att det är samma folk som droppar in. Det är Lucke, det är Tim, det är Mackan med 12, det är Vidde 04, det är Alex Wikström, tjo, tjo, tjo. Kevin, Cod, Gaming, tjo, tjo, tjo. Dra ner allt i OBS. Ja, men det var det jag fixade. Jag fixar det nu. Så jag måste bara kolla om det fungerar. Nej, nu ska det inte lagga något. Nu laggar det ingenting, det vet jag. Däremot när vi går in i games så får vi se lite. Men det var ju ändå bra att jag gick in i ett game då så länge. Men det är väldigt schysst för alla som drog och sen kom tillbaka. Eller vad man säger på att jag var tvungen att avsluta. Ludvig, vi har Lauen, vi har Kevin, Halin, vi har lite allt möjligt med Rasse. Vi har Ludvig, Albin, Skullgud, tjo, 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 tjo. Ja, det är fan frame drop alltså, helvete. Alltså, jag vet inte vad jag ska göra, det är, jag testar att dra ner ännu mer då. Det är helt sinnessjukt alltså. Det ska inte vara så här alltså. Det laggar inte nu. Nej, men jag fick upp så här fortfarande, det var frame drop. Nu gick den bort dock. Men vi får helt enkelt se alltså när vi går in i turneringen alltså. Det kan vara så att det laggar alltså. Men Emil, du får jättegärna hålla mig uppdaterad sen under turneringen och, eller under matchen om det laggar eller inte. Det skulle uppskattas faktiskt. Vem kör du med i turren? Spasse frågetecken. Ja, det är Spasse jag kör med. Det är det. Och vi har faktiskt fått en Swish också. Och jag tänker faktiskt att jag hade en stream i går. Det jag fick en donation på 165 spänn, så jag tänker att den får ligga kvar faktiskt. Det är jävligt mycket pengar och jag vill uppskatta, eller jag hade inte överdrivet mycket tittare och så igår. Men vi har Nils, vad heter det, Nils Johansson, som donerar 10 kronor och han skriver: kung är du, king är du mannen. Jag ska ta och lägga till på top donator. Kör du med Spassi idag? Jaha, hur gick det för er då, Alex? Fråga inte om mod, så är det. Och om du vill gå in och följa min Instagram så länkar Skillkids till den där ner i kommentarerna. Bengan boy, tjo, tjo, tjo. Jag kan tyvärr inte adda folk nu. Det är vi som ska möta i turren. Ja, tjena. Ja, vi... Jonte, vi möter er. Ja. Ja, nu kommer alla in och skriver här. Nej, men vi får se lite. Ninovic kan det faktiskt vara, för han vet ju vem det är alltså. Vi har i alla fall 10 kronor från Nils Johansson. Tack så jättemycket. D4 vid 629. Tack så jättemycket för din sub, King Irman. Om ni är nya till kanalen får ni inte glömma att subba. Så är det ju. Tack så jättemycket för din donation. Och även tack så jättemycket till Johan Nimi. Jag säger fortfarande fel efternamn säkert. Men tack så jättemycket för dina 165 kronor från igår. Nu är du säkert inte inne här. Men ja, tack så jättemycket för igår i alla fall. Ja, det är så alltså, Ninovic. Vi ska krossa er. Det är så det är. Nej, jag har ingen aning om du är bra på Fortnite. Spasse vet jag är sjuk. Jag är väl, alltså, jag är medel. Skriv inte om ni är live och så nu. Och om det är så att ni är live så får ni hålla det för er själva liksom. Kom inte in och promota det i, eller i min chatt. Så mods, om det är någon som skriver och promotar sig själv så är det bara att ta bort liksom. Och om man gör det flera gånger så är det så här timeout. Totalt, eller vad man säger, om man känner igen samma person. Jonte, vad är din favoritmat?
Bra fråga faktiskt. Jag åt faktiskt en av mina favoriträtter idag. Det är grillad karia med pommes och pepparsås. Det är så jävla gott alltså. Ska se om Spasserinho kommer här. Vi är ändå 170 pers inne. Tack så jättemycket alla som är inne. Kul att se att det är många inne. Så vi får se helt enkelt om Spasse kommer. Vem ska du spela med? Jag ska spela, eller spela med en som heter Spasse. Han streamar så också ibland. Så går vi långt i turneringen kanske man får snika in med en länk till hans kanal. Får se hur mycket han carryar mig. Om det är jag som carryar han, då blir det ingen länk. Carryar jag, eller carryar han mig, då blir det länk. Vinner vi allting, då vinner man ju pengar eller något så tror jag. Jag tror den kostar typ så här en... vad heter det? Typ 30 eller 60 spänn, jag vet inte. Men Spasse är på gång. Nej, nu laggar det inte, det vet jag. Eller? Nej, nu är det bara troller. Nu laggar jag. Ja, nu kommer alla skriva att det laggar. Nej, det är bara Samuel och Kevin. Och grejen är den så här att om det... Alltså, alla... Vänta nu. Jag har inte skit i att streama och raida någon nu. Nej, nu kör vi. Vi fan 174 personer. Vi ska krossa i turen alltså. Alla spammar att det laggar så att jag blir lurad. Fan, är han på gång Spasse tror eller? Vi kan ju också göra så här att om det är någon som vill gå med i min Discord-server. Och alltså jag ska... vad heter det? Vänta, vad tyckte jag på nu? Så. Ja, men i alla fall, om det är så att... alltså, jag ska... Den här Discord-servern ska bli bättre. Och COD, du får vara modderen sen. När jag har tid och lust med att fixa den. Spelar du med tittare? Nej, det är en turnering just nu faktiskt. Så just nu bara... vad heter det... Väntar vi in min lagkamrat här. Så om ni vill jogna min Discord-server så länkar jag den i chatten. Det jag ska se till att... Vad heter det? Göra den lite bättre eller vad man säger. Jag har ju bara... Jag har bara haft... alltså... Om man säger så här, jag har liksom bara använt den lite grann. Så här nu när jag vill spela med vissa folk och så. Så liksom, jag har inte varit så aktiv i den. Men jag tänker att det kan faktiskt vara kul att ha en Discord-server. Vi är ändå 400 pers i den liksom, så här. Det kan vara kul att göra kanske turneringar som är gratis, jag vet inte, men så här. Ja. Ha gött snack där i. Hampus, tjo. Allt bra med mig, hur är det själv? Ska du köra med Spasse? Yes, det ska jag göra. Och jag bara sitter och väntar på han. Jag säger, jag är på gång, jag kommer. Men kommer han eller? Nej. Snälla, kan jag få med? Tyvärr inte, på att en turnering så... Alltså, jag håller inte turneringen eller någonting. Utan det är bara en turnering som min lagkamrat har betalt in. Nej, mina mods är jätteaktiva, Luke, faktiskt. Det är nästan lite för aktiva. Ja, vi sitter där och väntar in Spasse lite då. Men sen så blir det turnering. Dale, Hugo, Vadde, Schumann. Hoppas allt är bra med dig. Fan, vilken jävla grej Lukas har gjort på. Alla går runt och skriker där hela tiden. Ja, för aktiva. Ja, men det är ju så, Ville. Fast samtidigt är det kul också. Det är riktigt kul tycker jag att folk är aktiva.
Allt är bara bra med mig, med Hugo. Vi får se till att lira sen till FIFA 19. Alltså jag är sjukt taggad faktiskt. Och jag går över till PS4 nu också. Så jag, i början av FIFA 19. Alltså jag behöver bra motstånd så jag kan steppa upp mitt game lite. Så vi får ta och lira lite matcher och så. Jag har faktiskt fått en till Swish, ser jag nu. FIFA 18, eller King FIFA 18, antar jag. Vi har fått en, eller vi har fått 10 kronor från Vincent Scanby. Han skriver: du är bästa Fortnite-spelaren. Visst är jag bra, jag sitter i lobbyn och bara snackar och bara swisharna och bara rullar in. Visst är jag bra på Fortnite? Nej, men tack så jättemycket för dina 10 kronor. Jag skulle väl inte säga att jag är bäst. Jag skulle nog kalla mig själv liksom medelmåtta. Liksom. Det är liksom så här. Vinn turen nu. Ja, vi ska se till att göra det här faktiskt. Min första turnering faktiskt. Så det är kul. Men tack så jättemycket, Vincent. Jag ska ta och lägga till er på topp 3 dagens. Det. Får se om Spasolito är på gång. Nej, han är inte inne i Discord än, alltså. Pris. Det är typ alla som är med i turneringen. Jag har ingen aning. Alltså, jag har ingen aning. Men det, jag tror det kostar 60 spänn att vara med. Så säg 30 spänn per person, antar jag. På att det är duo. Så jag antar väl, vi säger att det kanske är en... Vad brukar de med, kanske? 24 kanske? Jag vet faktiskt inte hur många som är med. Men det, vi ser kanske en 500 ring eller något i potten om man vinner. Något sånt. Kan du spela? Jag sitter just nu och väntar på min lagkamrat. Vi skulle dra vår match vid 21.00. Men jag förstår inte riktigt vart han tar vägen. Han skrev att han var på gång men bara skulle leta fram mig på hörlurar. Men det gick inte lika fort som jag trodde. Men jag tänker fortfarande att vi väntar tills han kommer faktiskt. Så får vi... Ja. Karum videos. Du är king, Jontes. King är du. Suba på Jonte och sätter på ringklockan. Ja, det är faktiskt sant. Om ni inte har satt på ringklockan så får ni jättegärna göra det faktiskt. För att jag kommer kötta ut massa videos nu faktiskt. Och jag kan faktiskt tänka mig att jag kommer fortsätta livestreama Fortnite även när FIFA 19 kommer. Bara att jag kanske kommer tänka lite mer på... Alltså jag vet inte, men alltså jag kommer ju satsa lite hårdare på FIFA 19 där i början. Men Fortnite är fortfarande kul tycker jag nu. Ja, vi kan ju för sig göra så här också. Om ni inte redan följer min Snapchat så behöver vi inte länka till den. Utan det är bara att ta och adda min Snapchat här, så lägger jag upp sig innan jag går live, innan jag lägger upp videos, lite behind the scenes. Ja, ni förstår vad jag menar. Det är bara att ta och lägga till mig om ni vill. Det laggar inte. Nej, jag tror inte det laggar just nu. Det kan börja lagga sen när vi går in i match. Men är ni nya till kanalen får ni inte glömma att suba också. Det är så det är. Hej, kan vi prata på Snap? Sorry, det är så här att jag svarar nästan aldrig folk, alltså i alla fall inte ringer. När folk skriver och frågar någonting så svarar jag faktiskt ofta. Beroende på lite om jag alltså är inne på Snapchat eller inte. Om jag öppnar det typ så här en vecka senare. För ibland har det blivit såna perioder när man så här inte varit inne på Snap på typ en vecka. Och då blir det så här när man har alltså loggat in så bara 7 dagar sedan frågar någonting, då svarar jag kanske inte. Men just nu är jag inne på min Snap kanske en gång per dag ungefär. Så försöker jag svara på alla som skriver någonting och så lägger upp så här, ny video, stream, ja, ni förstår vad jag menar. Vad är det för turnering? Det är en duo-turnering och vi sitter och väntar på min lagkamrat. Vet ni fan vart han har tagit vägen? Jag vet väl inte ens han själv kanske. Jag skriver jalla till han. Byt skin. Okej, ni får säga vilket skin jag ska byta till. Jag har inte överdrivit många alltså. Jag vet dock inte vad de heter heller. Alltså jag gillar typ en så här diskret. Alltså typ han.
Ja, vi alla kommer ju skriva olika dock, så det är liksom jag som får välja, så vi... Ja, jag vet fan. Vi kör random. Nej, vi kör på en diskret. Här har vi vinster med, tycker jag. Vad gör du imorgon? Inte vet jag. Vad gör du imorgon? Vad är det för turnering? Du och turnering. Det är typ så här, vinnare vinner typ kanske, jag vet inte, 500 spänn kanske, någonting. Alltså, go city, go city. Helt rätt. 2-0 vinst. Men jag skrev faktiskt ut på Twitter att jag är inte nöjd. För jag tycker att de hade kunnat göra mycket bättre. Life is life. Na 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 na. Tjo Mife, hoppas allt är bra. Mife, relax it, bud. Kollar du på City förut? Yes, det gjorde jag. Skjutskott av Walker. Lirar du inte duo med mig? Nej, Mife, du... I alla fall inte turnering. Alltså, duo, bara du och jag, absolut. Men i turnering är ju lite risk att lira med dig, alltså. Då är det ju som att lira solo versus duo. Eller? Det är buskcampet i glåren när du och jag kör. Det är fan kul, är det? Du får möta folk vid NVN på Playground med sub. Det hade faktiskt varit kul. Läget är prima här. Skönt att höra, Albert. Men nu får fan spasset ta och ge sig. Ja, nu har han skrivit någonting här. Kommer, ja. Det var fan 10 minuter sedan här. Nej, det var fan 30 minuter sedan. Vi gick live. Han bara, jag är snart hemma. Som sagt, om ni inte redan följer med på Snapchat är det bara att scanna koden. Och jag tänker ta bort den nu. Kan jag få vara med? Det är tyvärr ingen öppen turnering så här. Man måste betala för den. Och det, jag, vad heter det? Jag är inte den som styr det liksom. Så jag kan inte göra så mycket. Men har ni någon fråga i chatten just nu? För att nu har jag tid att bara svara på massa frågor. Kan du ge mig en autograf? Jag tror inte du vill ha den faktiskt. Jag skickar hellre en selfie på Snapchat än att skicka autograf. Jag kan säga att min handstil är ju katastrof. Jag kommer ihåg när man satt typ såhär i trean, fyran så här. Alltså så här, inte på gymnasiet alltså, trean. Utan typ trean på grundskolan liksom så här. Då satt man där och skulle lära sig skrivstil. Och jag bara satt där och bara, fuck this shit, I'm out. Och så gick jag typ därifrån. Alltså skrivstil och handstil har varit katastrof för mig. Alltså nej, det går inte. Mål med YouTube. 100k subs. Vi är en fjärdedel på väg på 3 år. Det är bara att hålla i 9 år till. Nej, men... Alltså ända sedan jag började så har varit så här 100k liksom. Alltså så här, från mina 100 prenumeranter så har varit 100k. Men alltså, ja, man får väl ta ett steg i taget, det är bara att fortsätta. Jag tänker att jag ska hålla på i 1 år nu nästan och ladda upp riktigt jävla mycket content. Så får vi helt enkelt hoppas på att det går bra. Sen om det går för bra så kanske jag till och med inte pluggar vidare nästa år. Utan då satsar jag 1 år till på YouTube. Men jag vet inte, det är ganska kul kanske så här plugga vidare och träffa nytt folk och sånt också. Kanske går någonting inom just redigering för att göra det bättre på YouTube liksom. Har du Instagram? Yes, det har jag. Det är bara att gå in och söka på jontes_hd. Eller om någon mod vill länka den i chatten så är det bara att gå in och följa mig. Jag kan faktiskt göra så att är det någon i chatten som inte följer mig på Instagram redan, så gör så här att du går in och följer mig. Så kan jag faktiskt gå in och, eller så läser jag upp alla som går in och följer mig. Så jontes_hd på Instagram då. Så kan jag ta och läsa upp. Och den senaste som följde mig, det var 13 timmar sedan, var Bandinoa08. Vi kan börja där liksom. Han följde ju inte direkt för att få en shout, eller shout, kan jag inte kalla det, men ja. Fråga inte om mod, helt rätt. Mitt är 10k. Ja, just det, 13k nu, ditt mål är 10. Go back, vet du. Vart är ja, det var en jävla bra fråga faktiskt. Jag sitter där och väntar, alltså han skrev helt. Nej, han skrev typ 10 i bara, jag kommer snart. Det har fan gått 30 minuter. Värsta med Kong. Det var en bra fråga. Han pratar lite för mycket.
Jaha, eller jag vet vad det värsta, eller vad det värsta är med Konga. Han hejar på United. Det gör jag också. Ja, det är inte bra då. För man ska heja på City. Japp. Nej, nu ska jag ta och kolla Instagram. Det är någon som har gått in och följt mig. Jävla 11 pers. Åh, herregud. Ni är ju sjuka i huvudet. Okej, okay. Fotbollskingen 09. Vi har Alex. Vi har Viggo Bro 06. Vi har Nyström. Vi har Emil. Vi har Risabyn. Så har vi något namn där som jag inte kan uttala. Och sen så har vi Felix. Och så har vi Nyblom och Gustafsson. Eller Melvin Gustafsson. Yep. Eller, och sen har vi Schysser 01 också. Tack så jättemycket för era follows på Instagram. Kingar är ni, man. Nej, nu får fan Spasset ta och komma, alltså. Han är och handlar. Hur fan vet du det? Hugo. Men vi skulle lira matchen hel. Jag bara såhär, ja men det, då går jag live såhär kvart i typ. Det blir lagom liksom. Tror du City tar Liverpool? Om jag ska vara helt ärlig, tror jag Liverpool tar City. Men jag tror att Liverpool kommer slarva bort poäng i ligan som gör att City kommer vinna ändå. Ja, jag innan annars. Ja, gör det varför. Då är det burskamping. Han handlar ju fan jämt. Okej, det kanske var därför då. Kan du inte spela ett game? Jo, men det är ju att jag väntar på Spasse. Och så kommer jag gå in i ett game. Och så kommer han bara, du måste lämna gamet för nu ska vi spela. Så liksom, skriv någonting i chatten. Jag är liksom bara, det är bara att skriva frågor. Din favomat. Eller vänta nu. Din favoritmat eller City? Jag fick båda då, så det var bra. Typ favo. Alltså oxfilé. Medium. Med pommes. Pepparsås. Är det bästa. Sen så har vi karé. Grillad. Hemma grillad karé. Det är så jävla gott. Ringa honom då. Ja, fast grejen är han, om inte han är inne på Skype så kan jag inte ringa han. För då svarar han ändå inte. Chelsea vinner ligan. De har börjat bra faktiskt. Jag är positivt överraskad faktiskt. De har gjort det bra faktiskt. Ja, jag vet. Det var det jag gjorde, Emil. Det var det jag gjorde. Men problemet är att jag har haft samma hur lång tid som helst. Men varför ska jag börja lagga just nu? Det är det som är grejen. Visa dina skins så jag kan visa vad jag har. Okej, okay, här är de jag har. Jag har inte så många, jag typ köper ingenting. Kom från svensk drama. Nice, nice, nice. Fungs in här. What's up, mannen? Är Fungs taggad på FIFA 19 då? Det är ju frågan. Är det en comeback? Dags att rensa datan. Jag gjorde det. Det var det som var grejen och jag trodde att det skulle bli bättre. För det var ju efter förra streamen. Jag rensade min dator så att jag gick från 150 GB ledigt till 500 GB ledigt. Och min dator är på 1 terra. Så ja. Nej, nu skriver jag Spasse. Kom igen då. Tog bara 38 minuter. Nu skriver han så här: ej, jalla, match om 2 min. Ska jag, jalla, har väntat. Ja, nu får vi se om han ligger i Discord-körerna. Nej, det gör han ju inte. Mycket möjligt för en comeback, haha. Vänta, Prince är det? Ej, Prince ska då så in också. Vad händer? Vad fan är det här för stream? Alla jävla retro och FIFA-slubbar kommer in med. Hoppas allt är bra med dig också, Prince. En comeback. Jag ska fan pranka dig i år. Vi kör en icon-prank igen. Som förra året. För den videon har fan 80k visningar alltså. Tack så jättemycket, Prince. För din goda reaktion. Men vadå, joina snabbt? Du... Alltså din... Vi snackar Discord.
Spasse, vi snackar Discord. Jag ligger här i Discord. Jag sa att du skulle joina. Där har vi den. Jag trodde vi skulle lira någon uppvärmning och så också. Ja, men jag kan inte snacka in game. Jag kan inte snacka in game på grund av att du hör inte dem. Spasse, jag trodde det var till match du bjöd in. Jag kan inte snacka in game alltså. Eller är det? Eller är det? Det kanske är ingame. Ja, det var ingame. Ja, det var jag som var lite efterbliven. Kom och bara lägg dig i väntsal. Jag ska vara ärlig, jag träffar brudar. Du vet att det är viktigare. Jag satt på Gud, givrätten. Mutar dem, så. Nu får du fan komma... Vad heter det? Du måste komma Discord alltså. Om du ska höras i streamen så... Eller om... Alltså antingen kommer jag höra er eller så kommer inte streamen höra er. Så liksom vi måste snacka Discord. Det var det jag skrev förut. Ja, bra. Woohoo! Har vi Spasse inne? Vad händer? Så svarar han inte ens. Dissar. Vi har fått en till Swish också. Jag ska ta och checka den. Okej, vi har 10 kronor från Kasper Brunsell. Tror jag man uttalar det. Med Z. Får jag vara med heter, och sen hans namn då. Tyvärr inte, på grund av att det är en turnering för, vad heter det? Det är en turnering som man måste betala för. Och nu laggar mitt OBS upp eller? Hoppas jag inte. Ja, vi tar och lägger till en fjärde toppdonator då. Det får bli på att det är 3 personer som har donerat 10 kronor. Så vi kör det. 10 kronor och sen var det från Kasper. Det fråga inte om mod heller. Folk i kärlen. Okej, jag måste unmuta. Han skriver så här att jag ska... Så, nu funkar min mic. Jalle, bra in mig. Sådär. Hör du mig? Jag vet inte. Prata igen. Hör du mig? Ja, jag hör det. Fast jävligt lågt. Jag hör mig in-game istället på Fortnite. Ja, jag fixar så jag hör in game, ja. Ja. Så lyssnar jag på det här, för jag laggar för mycket. Ja, så. Let's go. Kan du reglerna? Jag har ingen aning om reglerna, kan jag säga. Okej, se till om du hör mig in game nu, snacka nu. Jag hör dig. Jag hör dig. Bra. Det är den duon som får mest kills. 2 matcher. Det är lag som får mest kills vinner. Alltså totalt i 2 matcher, eller bara... Förstod du? Alltså är det totalt i 2 matcher? Inte. Ja, nu laggar det också eller? Fan. Min dator är kaos alltså. Inte. Ja. Hör du mig inte? Nu så... hör jag dig. Ja, bra. Jag stängde ner Spotify också. Vad sa du? Åh, vad du lägger. Du förstod vad jag sa eller? Eller hörde?
Jag hörde vad du sa, men är det Bra. totalt? Vad är det? Vad sa du? Är det Ja, totalt? totalt på två games. Ja. Ja. Jag ska ta och Så kolla ska om vi jag bara kan ta live. fixa det här. Så. Nu måste vi starta. När ska vi starta 30? Jag vet att det laggar, jag måste försöka fixa det, men jag kan inte göra någonting nu. Jag ska bara se till att, vad heter det, ändra ner den här. Fucking hell alltså, så... Bra. Du hör mig eller inte? Du hör mig? Jag hör dig. Jag snackar nu och jag hoppa. Ja. Jante, kebab. Vad tycker du? Retail typ eller? Ja, frågan är om det inte är för risky. Jag älskar att hoppa Paradise bara så jag vet, men det är inte bra nu alltså. Vi kan ta, du vet, du ser retail. Ja. Du, Jante. Mm. Nere för retail, alltså bakom retail här. Markera bara. Vi har småhusen bakom retail. Ja, okej, ja. Mm. Jag tror jag... Du fattar vad jag menar, eller? Ja, men markera annars du. De har ju redan droppat. Ja, men de ser ju... Ja, här. Ja, precis. Ja. Ta dem där. Lagga dig. Bra, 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 bra. Jag hör dig lågt. Kan du höja din mic? Inte nu. Ska vi fan vinna den här jävla turneringen? Du laggar för mig i Discord så jag hör inte det, bara så du vet. Ja. Eller så är det jag som laggar. Nice. En granat till dig. Jag har en burst. Bara. Minisar. Jag hör inte det just nu. Om du snackar. Hör du mig? Ja, vi får försöka fixa det till andra till matchen. Du behöver. Där. Där. Tack. Hör du mig eller? Jag hör dig, men jag tror inte du hör mig eller? Alltså vad fan att mitt... Men inte, du kör inte. Jag har ju lite material, vi drar rätt ner retail och köttar. Ja. Alltså jag snackar ju i Discord, men alltså det... Jag tror inte han hör mig ändå alltså. Jag hör att han laggar. Det är fan inte bra, jag tror jag laggar också. Folk i retail, de där ser duktiga ut. Hundkojan. Ja, det är det. Du ser dem eller? Ja, de är där borta. De har gått mot fabrikerna. Uff, nu jävlar. Jag hoppas inte min... Laggar i streamen boys, laggar min stream. Dennis, Skatt, Hugo, någon. Laggar den. Och de är låga, de är låga. Ja. Vi får väl... Han låg som fan, eller så ramlade han ner bara på bron. Har du explosivt så matar de. Nej, ett lag vann där, ett lag vann. Chilla bara. De är låga alltså. Stanna där, stanna där och skjuta dem. Akta så att bli snipad bara. Nej då. Skrik typ i din mic om du blir pushad alltså. De kommer nu, de kommer nu, de kommer nu. Jag ser dem, jag ser dem. Akta, akta, han siktar med sniper, han siktar med sniper. Ja. De är fyra. En knockad. En knockad. Knockad. En till knockad. En kvar här borta med mig. En borta med mig. Han backar där borta. Tagga, one shot.
Men hur fan kan det inte så bra? Bra Jonte! King! Alltså vilken jävla maskin du är. Men du hör mig eller? Gena den där skaran. Nej, han hör mig inte alltså. Ey, vem? Vart försvann skaran? Det kan inte bara försvinna så. Nej. Där ja. Min lilla jävel, du ska fan komma undan. Lagga han fortfarande? För att vi snackar Discord så är det därför ni inte hör någon. Jag gillar inte någonting, tack ändå. Okej. Ta upp explosives, jag inte. Ta upp de här granaterna eller något. Om du kan. För jag har 10 bandage. Har du något annat? Ta den istället. Ja, jag har 10 bandage. Kör bra, mycket bra. Ja, det var bara en. Oh. Ajt. Ta den. De har 2v4, mycket bra. Bra start. Vi måste röra oss vidare. Jag letar efter lite kyls bara. Jag har... Har du in ett fint skattepanna på mig? Åh, har du någon mini? Har du någon mini? Kan du ta mig i så fall? Ja, för jag fick en bygg också. Bra. Nu hör jag det i alla fall. Kan du höja det mycket inte? Jag ska försöka. Nej, det var inte jag som har sänkt ljudet. Bra. Alltså, jag vet inte vad jag gjort, det är helt ärligt. Annars är vi helt ärlig. Vi gjorde fan bra där. Ja, jag vet inte. Jag inte, de säger att din stream laggar. Ja, jag vet. Jag måste försöka... Fucka Kinneboys, välkomna, välkomna. Jag kommer inte läsa chatten nu, för nu är det fullt bra. Jag fan, kostar det. Jag får sitta och fixa det sen. Nej, då lockar jag på... Lyckliga fan. Men... Jag vet att det laggar. Jag kan inte göra någonting. Du kan inte fråga om du får vara med när jag skriver att vi spelar turnering, eller hur? Det är lite svårt, då. AR ammo. Ah. Behöver du, eller har du det? Hur mycket har du? Spasse. De har 4. Ja, det är helt sjukt alltså. Tre. Viktigaste är att han kan vara med i alla fall, tycker jag. Jag hör lite. Laggar inte. Mycket. Nej, jag förstår faktiskt inte vad felet är alltså på riktigt. Jag vet att det laggar också alla som är i chatten, jag vet. Men jag kan för inte göra att han streamar, man kan inte snacka på det då. Du hör... Alltså, kan vi göra så att någon, om ni hör det här, någon mod i chatten kan... Laggar inte för mig, jaha. Då laggar det inte alltså. Jaha, så kommer man inte upp där. Hopp. Jag hör inte, det är bra så du vet ju inte. Du laggar för mig. Jag får kolla sen efter matchen, för nu det är turnering som sagt. Du har med dubbel nu kanske. Jag tror inte min stream laggar i alla fall. Jag hoppas inte det. Jag får kolla Switch som sagt efter. Let's go baby. De har 5v4. Ja, men vad tur, de möter ju bara solos grabbar. Fan vilket trash. I helvete alltså vad arg jag blir. Står... Oj, forka. Kom. Chilla. Folk trampar sig. Lock igen. Tre stycken. En till vänster. Akta, en till vänster. Vi måste gå fram, de får inte ressa. Han får köra mig igen. Skjuter någon. Aj, men du skojar. Aj. Vad ska jag göra på riktigt? Fan. Då är det kört då. Vi har 2 matcher på oss dock. Men varför skriver alla att det laggar för? Om det inte laggar. Men fy fan vad tråkiga. Alltså fy fan vad tråkiga. Äckliga jävlar. Jävla sopor, ni suger, fy fan vad dåliga ni är. Fan. Helvete. När det händer mycket alltså, laggar det. Varför är det så fucking sweaty? 4 stycken kan inte ens utmana en på building fight. Det är jävla sopor, ni är sämst. Fan vad lack det blir sånt. Finish honom.
Jättelåg. Står det 6-4. Sorry, jag reachar, men det här är bullshit. Vi måste se till så att det går också. Bara ibland. Okej, men vad bra att det bara laggar ibland. Då kan jag fortsätta streama i alla fall. Vi har fått 2 swish faktiskt, så jag ska ta och kolla dem. Ja, ta honom bara, döda grabben bara. Ge honom ett jävla skott i pannan, ja, så healar han. Horka till folk, han har sån tur alltså. Okej, Kasper har alltså donerat först 10 kronor till och skriver King, och sen ytterligare 10 kronor till och skriver please. Alltså att han ska vara med. Men alltså, jag säger det, tyvärr, det går inte på att det är inte min turnering. Men tack så jättemycket för dina 30 kronor. Uppskattas jättemycket. Fan vad fegen är och rymmer, jävla super trash. Jag har inte lagt så bra, jag hör det. Trash kid. Trash, trash, trash. Han kommer gå in i huset. Fattar att han lagt trap, snälla. Åh vad dålig han är, kolla skjuta han bakom, lagt, vad gör ni? Fan vad dålig han är. 4 mot en kan jag inte ta honom, snälla grabbar, vad fan gör han? Yes, bra. Bra att han dog. Kasper med 30 kronor i alla fall. Tack så jättemycket. Vi måste ju fixa så att det går att höra. Men vi gör det via så här tror jag. Jag går in via Discord via mobilen. Ja, ja. Så jag hoppas inte jag loggas ut då. Fast samtidigt hör ju ni han via det andra, så kanske skitsamma. Vi gör så här. Hör du mig inte? Jag hör dig. Jag har hört dig hela tiden. Ja, bra. För du laggar mig jättemycket. Men jag gör så. Jag går in på mobilen. Okay. Men du ska fortfarande kvar i Discord. Så att chatten här. Ja, jag är kvar. Ja. Ja. What the fuck? Min stream. Ey, what the fuck? 50 per kinne. Välkomna, boys. Sådär, nu. Nu hör du mig bättre, eller? Spassa, hör du mig? Abba, obre, jalla, jag inte, hä? Hör du mig, Spassa? Jo, hör ni, ej, inte. Nej, jag vet. Jag vet att ni inte hör, jag inte. Och jag har spelat så bara, alltså jag spelat hur jävla bra som helst hela dagen. Sen nu när jag kommer jonte, jag plötsligt vet fan vad som händer. Tjoka, förstör jag. Allå, Spassa, hör du mig via... Ja, yes, här nu. Jag hör dig. Bra. Jag hör dig. Då hör du mig in-game? Ja, jag hör dig in-game och chatten hör dig också. Hör din... Hör dig... Ja, hör du mig? Jag tror det. Ja, nice. Nu är det mycket bättre, let's go. Ja. Vad fan händer med dig? Nej, jag blir... Han som pushade dig sköt jag på och då kom det en och snipade mig. Med headshot. Ja, det var han jag knockade först, den jäveln. För det var det jag tänkte, att vi inte skulle låta dem... vet du det? Vi skulle inte låta dem reviva honom, men de hann ju det ändå tydligen. Det var det, vad heter det? Det var det jag tänkte också. Nej, vi har inte åkt ut tre fire. Vi har inte åkt ut. Tack så jättemycket för ni sub. Joina från Jontestream. Nej, jag vet att inte har Jonte. Det är för att jag inte har en Elgato, vi snackar Discord. Jag ska köpa det så småningom. Du vill inte dra risky eller? Jag kan dra Paradise här alltså, det är så gött det. Drar vi Paradise? Vågar du? Sure. Nej, ta husen, småhusen. Jag är fucking kung där alltså. Jag vet streambot, men mina mods inte in just nu. Det är därför att det är gött att det kommer en massa nu, ska jag välja ut alltså. Jag tar nog ett av de här första husen här då. Ja, det är det jag tänkte också. Man tar så att vi är samlade, tänkte jag. Jag drar första huset här bara. Ja, då tar jag det andra. Ge mig bara ett fucking vapen så är jag nöjd. Jag har aldrig droppat här typ. Det kommer ha hur mycket folk som helst överallt. Du måste vara vaksam hela tiden. Det var ett vapen hos mig bara. Ah. Och det var en shotgun. Jag kommer över. Locka jag med en sniper. Huset bredvid.
Ja men AR då, kom igen. Ja, AR och Rift to go. Bra. Jag håller mig bakom dig på att jag bara shotgun. Ja, det är bra. Jag lockar han här ute och trampar oss. Vi ska inte gå för killen då. Jo, jag måste gå finish. Det är hans kompis hade kommit, hans kompis hade kommit. Nej, de har resat. Ta lugnt, jag inte. Han är här. Knockar. Ta lugnt, jag behöver den där pumpen sen. Finisha. Sniper. Ja, här, ja visst. Vill du ha 50 sköld eller? Jag tror det är bättre att du tar den. Chilla, chilla. Tog du 50 sköld än? Nej, jag har inte tagit den än. Jag går ner och tar den då. Ja, där. Det var viktigt att ha mycket material här. Loota det här huset om du vill. Ja. Det är olootat. Här dricker jag, poppar en big. Ja. Jag blir pushad. Jag tror Rift går iväg. Jag tar det lugnt bara. Ta det lugnt bara. Han är där, hoppa ner Riften, hoppa ner Riften. Jaha, vart är... Jaha. Vänta, hans kompis här kommer nu. Nej, han är inte. Knock igen. Snyggt. Jag vet inte vart de är. Han andrar i låg. Han andrar över dig, över dig. Han one shot den sista. One shot. Ja. Du finns igen, du finns igen. Det är en kvar, det är en kvar. Han har hoppat ner, han har hoppat ner. Nej, tog du den? Nej, det gjorde jag inte. Nej, du är han kvar, du är han kvar. Han är här inne. Jag tror han är här. Nej. Han är gömmer sig, han är gömmer sig. Han är här någonstans alltså, någonstans här. Han stack inte då. Han kan ju dragit ännu längre bort. Ja, kan då. Vi drar vidare då. Alltså det där materialet tog slut så snabbt. Hur många kills fick du? 3? 2. 2 bara, fan. Och de har 2 nu. Vad står det då? Han leder, är det 4 upp? Ja, ah, vi måste ta lyft någonstans. Ett skåd. Nu drar vi till 2 millisekunder. Ge mig granaterna så går upp i det största huset där och tar klingelserna. Där, du ser dem där va? Ja. Rätt upp. Ja, ah, vi upptar dem snabbt. Sen tar vi lyft. Har vi hit. Som sagt, jag kollar swishen också. Men jag får kolla efter sen. Det är 4 upp. Det står 4 någonting. De fick 2, jag har 2. Jag vet med 4 inte den här. Mer klingers här. Du ska inte ha granaterna eller? Jo, jag tog den. Jag menar alltså, ja bra. Har du rocket? 2. Tack. Kom. Nu ska vi vidare snabbt. Jag följer dig. Dra hit mot fejten, mot fejten. Ja. Det finns ett airdrop där nere. Oftast brukar det finnas mer rift där och det vet jag inte om det är nu. Så vi drar vidare mot fejten. Ja. Fejten salt. Och med hitta kan det vara värt att ta. Du kan gå vidare mot saltet typ. Heavy
Nej, det var inget, jag såg fel. Tar du 8-6? ORP och minis. Hallå, ska jag ta dina... Vet du det? Ska jag ta din grenade launcher då, eller? Ja, gör det. Den ligger där inne. Jag behåller mina rockets till RP igen. Yes! Vart, vänta, de vart, har två den här. De är retail. Är det är kistan där uppe, eller? Ja. Ja, jag tar. Han blir finishad. Bra. Så, nu har vi läge, alltså. Nu har vi läge. Nu spelar vi bara safe. Hur många kills? Förra? 6-4 tog du förra, eller? Ja, det gjorde det. Ja, det är 4 upp nu då. 8-6, precis, sorry. Jag räknar fel. Fan, jag behöver min material alltså. Jag också, jag har bara 300. Åh, jag ser en lama, jag ser en fucking lama. Gott, gott. Han kommer ju komma efter oss nu, bara så du vet. Den där grabben. Ja, för att killstila eller? Ja, precis. 100% att han går efter oss. Varför lämnar du fucking hans... 50 sköld öppen här? Jaj! Nej, det var en som hade gjort det här. Vi tar den. Mer klingljus här borta. Så kommer hans kompis späcka någon av oss och bara säga call out så till dem. Ja. Det är mer klingljus här, bara så vet. Kommer. Hur många är max? Jag drar... 10 max va? Jag vet säkert, ja, något sånt. 6 tror jag. Kolla, vi kan splittra oss nu om du vill, för jag kan dra soloskal. Men det är inte jättesmart egentligen. Men det är väl inte så smart att göra det? Nej. Men jag orkar bara att han ska komma efter oss, för då kommer han bara följa efter oss och gå killstills. Och det är det de är ute efter. Så vi behöver alltså 4 kills. Mm. Kolla, nu kommer han efter oss. Kolla, nu ser folk hela uppsystan. Om vi är snabba kanske vi kan ta en rift to go om, eller rift menar jag. Ja, här nere bara. Spring ner för honom. Frågan om det är en rift här. Jag tror det finns en baksida. Annars drar vi bara tillbaka. Och om det är två stycken så kan vi ta båda två. Vi tar varsin. Är det två här eller? Ja, det. Nej, det är ingen. Och rift to go. Kom, ja. Kan du hålla minus eller något? Ja, om jag tar bort mina... Vad heter det, så. Ja, gör det då. Vi ändå... Vi tar den direkt, eller? Nej. Men jag tänker så att han inte får... Han blir snipad. Han blir snipad. Man har fått sniper efter honom. Ja, du menar så? Ja, det kan vi. Kom. Så här. Jag tror han kommer hinna med den ändå. Fortnite, vad händer? Det laggar mig. Jag tror inte han hinner den. Ey, det är folk som bygger där, nord! Ja, se. Ska vi ta berget, eller? Ja, fett värt. Skjut. Han är one shot. Backa honom. Jag fick en borta. Jag dödade han. Det var alla. Bra. Bra Jonte. Loot och snabbt. Åh shit, vi... Ja, vi skiter i looten eller?
Men det går för det. Nu står man jättelångsamt. Ja, men wow, så tog jag skada av det där. Fan, jag trodde inte jag skulle göra det. Jag drar bounce pad. Har de... bandage, tror. Oh, vi tar... Ja, bygg bara en platta där sen. Sorry, jag byggde ut dig lite. Men det är lugnt. Bygg bara en platta till höger. Vi gör så här, vi tar med bandaget här också. Ja, bandage. Ja, bandage. Ja, du har det. Tre bara dock, men ändå. Ja, bra. Vi har 20 kronor från Nice Fortnite Nils. Tack så sjukt mycket. Hej, stormjävel. Han bara väntar. Frågan om jag hinner in. Ja, jag har tre bandage, har jag. Fan, jag skulle... De har två, vi har fem. Och ännu mer minus här hos mig. Och de är precis framför där borta också. Fan. Var? Precis, du vet den här lilla stugan där nere? Är det en? Ja. Och jag har jättelite... Nej, de är två, de står hila. Och igen. Snyggt. Och jag kanske inte hinner in, jag vet inte. Jo, det måste det. 23, jo det gör jag. Alltså jävligt lite. Jag kommer... Jag vet inte, jag läser upp allt. Så, död. Bra Jonte! Underbart att se. Den... Vad fan är Lothra? Nu kommer det komma ett lag mot oss. Nu kommer det komma ett lag mot oss. Bara ta den där. Har du några rockets eller? Eller behöver du dem? Ja, alltså jag har, jag vet inte, 7 stycken, men det vore bra om jag kan ha dem till RP:n. Ja, men ta dem du. Han är låg. Fick du någon launchpad eller något? Nej. Så jag, det är så jävla underbart. Ja. Tja, lalala. Vi har 6. De har 2. Ja, men då är vi lika just nu, så tar vi en kill till över vidare. Tjena Mio Tiger. Nej, det är inte lika, det stod ju... De ledde med 2 innan, det stod ju 6-4 innan. Jaha, jag trodde du menade det här gamet. Okej. Okay. Ja, det var jag som räknade fel innan. Ja. Gött. Du, hade du bandage förresten? Ja. Kolla om du har cozy också. Jaha, inte det. Prisbotten, det är inte mycket alls, men jag delar typ 500 spänn eller något. Alltid något. Ja. Jag spelar med för Jonte för det är kul. Jag kom på bara en del. Alltså det är kul för honom att stream och se något sånt nu också. Liksom. Han har säkert tänkt att göra det. Tänk på cirkeln också. Märkigt. Nej, jag kan inte ta med det alltså. Jag tar med 2 märkigt. Det är lugnt. Så. Bra. Tar vi oss upp här på berget. Jävla. Ja, det är där bäst så eller? Ja. Jag la en spad sen också. Ja, jag ser de grabbarna där borta också. Jag tycker att vi trycker varsitt medkit bara rätt ner i kaggen. Ja, det är kör nice. Ni turnering nu? Yes, det gör vi. Vi behöver 2 kills till. Sorry Mio, du har fan inte Mio. Jag ser de sista lagen fightas. Där kom trycker varsitt medkit. Rätt ner i kaggen bara. Här. Tryck det som aldrig förr. Ja, lämna mig bara. Nej, jag vet att ni inte har... Mio är borta. Tack så jättemycket, jag har även fått en swish och lite. Men jag måste spela klart matchen först. Ey, vi tar och kollar sen. Jag måste swisha dig eller någonting. För min swish är fuckat. Så om du kan swisha bara nu 30 och så får jag ge dig 50 eller något sen. Men jag får göra det sen. Ja, efter det här gamet. 3 personer här nere till vänster och 2 lager där nere. Ja, tack. Varsågod. Vågar man pika eller? Ja, för helvete, vi ska ner och döda dem. Akta dig, det ligger så länge. Jag vet men jag fan är. Kolla. Vet du vad jag vill? Kolla nu. Nu kickar vi solo. Så, den uppe. Jalla. Ha det gött. Någon pushar här. Kom. Jag visste det. Jävla äckel, jag hjälper så snipar ni mig. Åh, fan.
Han är på mig, han är på mig. Han är jävligt bra på att bygga. Jag är inte så här bra på att bygga alltså. Fan. Nej. Fan, jag, så var han där inne och över också. Det var två pers på mig och de var bra på att bygga. Och jag är skitdålig på att bygga så här i närkamper alltså. Det är långt. Fan, jag trodde han var där nere. Ej, vad äckliga de är. Nej, fan, förlåt alltså. Det där var fan dåligt gjort alltså. Hey boy, eat that motherfucker. Okej, okay, nu, okej, okay, tack så jättemycket för dina 20 kronor. Jag ska ta och kolla vad du heter. Nice Fortnite. Jag fick jättens. Fan. Men vi vann ändå, det är längt. Gjorde vi? Hur många kills fick du? Åh oh, jävlar, du fick 6 kills alltså. Jag trodde du fick 4. Ah, ja, men då är vi vidare alltså, eller? The Shield. Nu ska jag ta och kolla, vad heter det? Swish. Det är bara bra med mig, Ville. Oh my god, Kasper droppar 50 spänn! Hype i chatten, boys, för helvete! 50 spänn! Oh my god, king är du, Kasper? What the fuck? Du har alltså droppat, vad blir det då? 70 spänn. Nej, 80 menar jag. 80. Ja, bra matte där. Wow. Vi mötte min kompis nu. Men skulle jag swisha någon, eller? Ja. Jag måste bara 30 spänn så skriver du bara Ains Bass Junior i switchen. Vill du möta Daria nu? Är den bra? Ja. Jag tog honom en vän. Så där, 2 och sen 3 och 4. Nej, okej, vi tar till när du. Se till när du är redo med swish. Ja, inte riktigt än. Jag måste bara se till här. Tre punkt. Okej. Jag måste bara kolla han som donerar 20 spänn också. Jag måste bara ta och... Jag swishar 80 spänn. Ja, king är du alltså, Kasper. Tack så sjukt mycket alltså. Kärlek i chatten för... Kasper. Lego baby. Och sen 20 kronor, tack så sjukt mycket. Nice Fortnite Nils och sen även Kasper, kärlek till er alltså. Okej, nu säg numret eller skicka numret till mig och sen vad jag ska betala. 30 spänn var det va? Ja, 30 spänn. Jag kan säga det högt annars om du vill det. Eller ska jag skicka på Snap? Skicka på Snap så kan jag bara kopiera numret istället. Ja. Vi är alltså vidare i turneringen. Whoop. Nu möter vi betyder mycket bättre. Hur många är det som är med i turneringen? Det är inte många. Jag ska kolla här. Det är... Det är bara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lag bara med. 7 och 4. Okej, skulle jag bara skriva i meddelarna I'm Spass Junior? Ja, I'm Spass Junior, mitt PSN-namn bara. Jag skriver från Jontes. Ja, så kan jag också köra. Typ Turre också. Ture skriver. Hör du mig? Var det Johannes eller?
Är det rätt då? Nej. Vänta nu. Så att jag inte skickar fel, va? Vi har även fått en swish, men jag måste bara kolla här först. Chilla, jag vill fan inte ge bort mig. Nej, ring inte nu Isabella, det vet du väl. Kolla swish, ja jag ska kolla snart Kasper. Jag ska bara kolla så att, ja. Johannes och sen efternamnet på E. E-R. Ja, precis. Ja. Är det rätt då? Som i slutet. Ja, precis. Ja, yes. Ja, kan han vi mötte Jöjna där, han är... Han kommer vara så glad för att om han vinner över oss. Låt han vara glad då. Okej, vi har en krona från Kasper Hermansson i chatten. Woop woop. Tack så jättemycket Kasper, king i den mannen. Tack voilà. Jag fick en donation häromdagen. Ja. Jag nådde 500 subs nu igen, du vet jag fick ju börja om. Ja, just det. Ja. Så nu nådde jag 500 subs än igår. Kungerumannen. Det är ju fan nice. Ja, jag swishade i 50 eller något. Nej, men swisha bara 20. Jag betalar ja, 10 spänn för turen också. Du ställer ändå upp och spelar. Ja, men jag får ju vara med och dela på prispotten om vi vinner. Så liksom... Men swishar du bara han 20? Nej, 30. Jag försöker... Sa jag 30? Ja, ah, det var 30, fan nu. Jag tror det var 40. Fan, det där trollar jag fan mig själv. Nej, nu kör vi alltså. Ja, vi kan... Vad får man om man vinner? Typ så 500 spänn. Vad jag har fattat som, jag är inte säker. Och sen så har vi även 5 kronor från Kasper igen. Brunsell, eller vad han heter. Brunsell. Han skriver ingenting den här gången med 5 kronor till, alltså 55 spänn från Kasper. Och så hade vi en donation på 165 igår. Eller 85 är det. Jag skojar. Tack så jättemycket alltså. Jag ser faktiskt fram emot att kötta FIFA 19 streamsen också. Det kommer bli riktigt kul. Ja, fan vad nice det kommer bli det spelet. Alltså, har du fått reda på någonting om Olles nya lag och sånt? Nej. Jag har ingen aning. Fan, man vill fan veta det alltså. Oh, nej, jag har väl mina misstankar, men jag har ju inte fått... Ja, jag har också jävla massa... Jag har inte snackat någonting med. Vi har i alla fall Allan som precis, eller Allan Ballan, eller Baban med det. Allan Ballan, vad får säga jag nu. Tack så jättemycket för en sub i alla fall. Om ni är så att ni är nya till kanalen får ni inte glömma att subba. Stark magkänsla. Jag har inte så det. Ja. Ja, för att han spelar Fortnite så lite så är han bra. Han är youtuber, vet han, är 25k. Oj, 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 skriten. På YouTube. Ja, just det, akta det, han kommer checka upp dig, hej då. Jag checkar upp han. Jag skojar, hallå, jag skojar. Ja. Nej, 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 då får du fan video, vi har inte tid att vänta. När han lägger upp inlägget kör vi bara. Ska vi ta någon duo så länge eller? Ja, bra, men då, vänta, hallå, turken. Vi kör ett game nu så länge. Ja, bra, hej. Ja, vi kan dra duo squad, för det är ändå det vi kommer möta sen. Ja, det kan vi köra. Det är bra. Jag ska kolla hur många subs han har, han kör med. Vi kommer fan skjuta ner dig. Eller, där. 5000. Vi har väl 10 spel till från honom. Alltså, oh my god. Han får pengar hela tiden också. Kan ni snälla pengar. Bara spamma kände massa hjärtan i chatten alltså på riktigt? No fill. Harry, ja det gör. Spamma sönde massa hjärtan. Kasper Brunsell. Alltså hjärtan för dig i chatten alltså. 10 spänn till, du är sjuk. Harry, kass, ja. Du är helt sjuk, mannen. Theo och Elis, shoutout inte dig själv i hans stream. GG-spassar, vi chokade deluxe.
Oh my, jag är king i rumaren. Alltså, what the fuck. Kärlek, kärlek i chatten. Och sen är väl matchen drar igång, då ska det bli skogsbrand alltså. Är han förkyld? Var han förkyld? Om jag är förkyld. Ja, jag vet inte, my fråga. Vad är han förkyld? Nej, men nej, jag har så här problem med andningen och sånt. Jag är fan uppe där för nästan typ 3 gånger för tyst nu bara. Gå nu. Okej, okay, hämta lite godis snälla. Och lite, snälla lite dricka, jag kommer dö. Alltså vi kommer aldrig vinna, du får hälften av pengarna om du hämtar. Spring, kom igen. Spring nu, kom igen. Du får ett game med Jontes någon vacker dag också. Hej, hoppa här Jonte, hoppa här. Jag skojar med. Hoppa. Nej, här, vi Jonte, kör röd, vi kör röd. Vi kör röd, okay. Lita på mig. Okay. Jag vet att det är bra där. För det är alltid så här att det är ofta väldigt många så dåliga som droppar där. Hämta ja jag vet, hämta dricken nu, kom igen nu Bella. Stolt supporter, kung är Kasper, min broder. Så om man tur och bara få vapen så är det ju fett bra faktiskt. Ja det är. Jag kör med 8-8 i sens. Jag har chokat sönder när jag känner mig inte. Ni såg ju idag, ni som var inne på min tidigare stream idag. Fan att det skulle vecklas ut så jävla tidigt för då. 6 games, vet du, 60 kills på 6 games. Det är droppade 2 lag tror jag. Som är här? Nej, ett lag som är. Alltså, vid oss här? Ja, jag ser honom. Låt han. Kom hit och... han hoppar iväg, jävla fega jävel. Jag har inget vapen, jag så jag måste bara... Nej, det är skitsamma. Jag har en pistol till i värsta fall. Jag fick en rift to go. De hoppar iväg, de fega jäkla. Hade jag haft en AR nu så hade de varit döda nu. Han har sprungit. Han har sprungit för sitt liv så att man inte ens vet vart killen är. Där. Jag ser honom. Om jag kommer. Kommer jag rätt sida nu? Han är nedanför mig, framför mig. Någonstans. Sen är det en jävla massa okej. Där, de hoppar runt där inne hos mig. Men wow! Alltså varför gick det inte att lägga ut den där för? På riktigt. Knock. Nej, så får någon annan honom. Ja, ja. Va? Han var alltså XTHP, jag skojar inte. Killstil deluxe. Men jag behöver ju bandage på att jag var ju så jävla klantig där när jag skulle hoppa ner. Akta dig från dem där nu här i... Men det här är inte, det här är inte turneringen här inte, bara så att ni vet. Okej. Jag har shotgun till dig. Ja, jag har shotgun här. Så det är chill. Hej, maskin är jag. Maskin är du. Maskin är du. Tjena, tajn. Nästa kommer. Oh! Kom, rift to go. Vi måste. Vi hade inget val där. Vart ska vi? Jag märker inte ens. Vi åker rätt när du dyker ner till dem. Ah, skjut efter mig. Galen kille faktiskt. Puss tjena grabbarna, puss tjena bakfram. Hallå, alltså mitt aim är ju inte on point alltså. Alltså jag tycker ju att någon av dem där borde ju sitta på riktigt. Alltså, ja, det var jävla tur att det här inte är tävlingsmatch i alla fall. För jag, mitt aim där var fan katastrof. Jag har ingen material här. Va? Ja, men det där var uppvärmning. Det, alltså, vi spelar fett oseriöst där. Vad gör jag? Vad gör jag? Alltså, vi har 10 spänn till. Från Kasper. Den sjuka jäveln har snart, eller har donerat 105 spänn. Alltså din sjuka jävel alltså.
Som sagt, det där var oseriöst game. Vi tar bort det där gamet faktiskt. Vi lirade aldrig där, det var ingen som såg det. Godis. Jag vill ju ha sånt som ni gör där nere i påsen. Nej, nu får du säga till att de ska komma och så vi lirar alltså. Ja, de är strax här. Mat, eller? Vad tycker du om Lucas Signos video om dig? Det var så jävla rolig. Men det är så jävla mycket som är sant dock. Men samtidigt är det så här. Det är typ så här, han... Ready. Ja, vi ska köra en till. Han tar med mycket om nej, typ så här. Nej, jag vet, Jesper. Han tar med mycket om så här vad det var på typ senaste månaderna. Det har jag inte haft lika mycket tid. Stäng min durbela. Mobbning. Vi ska fixa den där Lucas in. Nej, fast han skickade innan allting och jag var helt okej med att han laddade upp videon. Jag tyckte den var fett kul faktiskt. Jag ser fram emot när han gör det med typ kongen då. Det kommer bli fett kul. Alexander 10. Tack så jättemycket, Kingru. Hur har det gått? Vi är vidare i turneringen. Så vi ska snart spela vår nästa match. Spasse Junior, Carrier. Överdriv, jag spelat så jävla dåligt idag. Ja men ja då. Jag blir alltid så jävla dålig när jag sitter på stream. Hey, kolla nu. Spel, hoppa här. Ta de 1000, så tar jag riften här vid stenen, eller lotar stenen. Ja. Rätt in här, slakta där, rätt in risky. Kolla, värsta taktik är redan klar och grejer. Ja men du kan inte donera ännu mer alltså på riktigt. Jasper, alltså, någon har ont om cash och undrar alltså. Nej, jag ska. Jag fick fan en donation häromdagen, men nu fuckar min sys. Glöm inte likea och subba på kanalen, boys. Precis. Gör som min broder säger. Han är maskin av någon här på Fortnite alltså. Ja. Jag hör inte vad du säger, Villa. Skiter de där. Nej, det är inte någon som har donerat till mig, nej. Men jag har inte fått någon syssor, nej. Vad har du gjort? Har du fått en donation? Av, på vad? Knockout. Är det folk som säger? Ja. Hör hjälp. Nej, det är lugnt, ännu död. Har du någon AR till mig eller? För jag fick bara en pistol. Nej, jag har ingen AR själv faktiskt. Någon shotgun, extra shotgun? Nej, shotgun har jag också. Till mig? Nej, men jag kan kolla här, det är ett hus kvar att loota. Ja, det finns shotgun här. Eller ja, du kan ta dem där på om du vill. Ja, det finns ytterligare en till. Det finns 3 shotguns här nere. Kommer. Välja på vilken du vill ha. Yes, det är därför. Vad kör du allt mer i? Olika ställen. Jag har kontakter så att säga. Nu ska jag lära dig någonting om det. Nya sättet att spela shotgun. Vet du vad det är? Den där shotgunen. En pump eller någonting. Nej, en pump eller spelar ingen roll vad. Oftast, helst en pump. Och så digel rätt efter. Bam. Det är så jävla bra om man är bra med digel. Får jag donera 700 kronor? Det är väl ingen som stoppar det för att donera 700 kronor. Hade inte jag donerat 700 kronor till någon, men... Shotgun. Eller droppa hälften. Jag tyckte en gång för mycket. Är det folk bakom va? Ja, oh my god. Han bara kom och sprang. Jag hörde ingenting, jag bara... Vad är det väl? De är där uppe. De är där uppe. Ja, jag vet. Gå höger. Uh-oh. De är här uppe på mig alltså. De alla 3 springer iväg. Jag lockar upp en stol. Hallå, nice. Och en till. Hallå, den sista. Jag behöver gärna den där heaven. Finisha de grabbarna där. Där. Whoop. Hur många kills har vi nu? Jag fick 4 där.
Maskin är du ju inte. Maskin är du. Maskin är du. Jag är ju två kills, alltså du är ju mer maskin. Tog du hev? Tog du hev in här eller? Nej, du är alltid maskin. Tog du hev in? Nej, det är inte. Tack så mycket. Jag har redan en faktiskt. Jag trodde du menade... Åh, din lilla jävel. Har du heavy sniper? Nej, det var det. Jag trodde, när du sa heavy så trodde du mina sniper. Jag bara, vad fan, jag har inte sett någon. Typ. Har du någon kyl eller? Nej. Tyvärr inte. Ajt. Swish. Ja. Ej, bro, du har inte swishat. Skriv utropstecken swish. Så här, om du vill donera. Jag vet att ni inte hör någon. Ni hörde dem inte för nej, att vi snackar i Discord. Jag har ingen Elgato för tillfället. Men det kommer snart. Det kommer. Jag tror mig, det kommer. Du kan köpa min Elgato om du vill, min gamla. För billigt. Jag vet inte vad du säger, Isabella. Det är en kille som ska hälsa, jag vet inte vad det är. Vad sa du inte? Du får köpa min gamla Elgato för billigt om du vill. Funkar den? Ja, den fungerar. Det bara helt utmärkt. Ja, den är så gott som ny. Nej, men jag, det är ju den första Elgaton. Så det är ju inte, det är inte, vad är det? Det är inte, det är 720 till 1080. Ja, men det är där man vill ju, kundvagn framför oss. Ja, men det är ändå där man vill börja. Man behöver inte gå all in direkt. Nej, precis. Jag tror jag köpte efter typ 1 och 3 eller något. Ja, de är jävligt dyra. Ja, men det skulle jag kunna tänka mig. Jag ska hälsa Jonte, för det är din kusin till en. Och de är framför oss. Han är låg som in i helvete. Han är one shot. Jag ser, jag fick han. Och du tar honom. Oh my god. Nej, de tar riften jävlarna. Fan vad äckliga de är. Linje. Han är inte in upp. Fan, vi sköt på olika ställen. Är du med bakom? Tack. What the fuck? Nej. Okej, han precis vid dig är låg, så att du vet. Han kommer finisha mig, din jäveln. Åh. Nej, nu ska jag ta och kolla swishen. Hur mycket HP har du? Sittit ett jävla... Men han droppar 50 spänn till! Alltså... Och ger 35 HP. Kasper, tack så sjukt mycket! Alltså, din sjuka jävel! Alltså, på riktigt, boys. Snälla, bara spamma hjärtan i chatten för Kasper. Han har alltså donerat... Vad blir det? 155 spänn. Alltså den sjuka personen, alltså oh my god. Alltså tack så jättemycket Kasper. Tack så jättemycket alltså. Du uppskattas. Det går direkt i FIFA poäng. Nej, men alltså jag lovar er, det kommer bli riktigt nice content och jag kommer fortsätta streama Fortnite sen också. Alltså, men det kommer bli mycket fokus på FIFA framöver så, men jag kommer även fortsätta vilja streama Fortnite ändå. Vad är det han som ska vara med? Ja. Gör sen Josefin Rosenberg. Spamma sönder med såna där hjärtan alltså. Kärlek. Ja. Har du gett? Jag är ute ännu. Ska vi köra? Ja. Okej, jalla, lycka till. Jamma. Ska vi droppa exakt samma ställe som dom eller? Ska vi gå upp? Första turnering. Oj. Vi ska checka upp dem här. Det hade varit lite kul så här att bara följt efter dem och bara försökt att killstila. Ja, men de kommer rage, ja, men vet du vad? Vi är så här. Första gamet, vi kan gå risky. Men ni sjuka jävlar, droppa 50 spänn till! Alltså... Kasper på dig, alltså jag säger det nu, alltså du behöver inte donera så här mycket på riktigt. Alltså på riktigt, alltså jag uppskattar alla som donerar, när ni donerar 10 kronor och allting. Men liksom när man kommer upp här så är jag, alltså typ 200 spänn.
Då får jag nästan säga varför. Men liksom, alltså tack så jättemycket, kärlek. Alltså på riktigt. Jag hade så ner. Nej, skit nu det här. 205 spänn. Kom igen nu. Alltså tack så jättemycket. Vågar du droppa PP? Direkt där då. Om vi droppar samma hus. Ja. Stora blåa. Får den AR, om du bara får en AR ska jag ta den. Och så kan du ta alla andra vapen. Vi bara för att, det är den i mitten på högersidan va? Ja. Ta vilket du vill, jag kommer till det oavsett på ett halvskunder. Jag går för det huset som jag kommer bäst till. Fan vad dåligt jag kommer. Nej, det är perfekt. Ja, jag är jag vet inte om jag kan ladda taket på den. Det kan, ta vad du vill. Ta den närmsta huset. Jag tar taket. Ta den närmsta. Jag tar det. Det löser. Är det du som är? Ja. Ja, det är det. Det är folk ja, huset ja, är framför. Shotgun också. En till shotgun till dig här. Jag har den. Det är folk framför oss. Och bakom oss. Vi är mackare nu. Det är... Oh. Han är uppe här hos mig på trafart. Chilla bara. Jag lutar huset fortfarande. Ja, du är uppe. Det är galen fight, En burst, ute. Har du burst? Eller har du AR? Knock igen, utanför här. Jag kommer att ta mig upp på taket nu. Han ressar honom. En är här i portafortet, göm dig. Men hur kan ingen... Träffa tack, han är knockad. En till här. Jag är dock hur låg som helst alltså. Tur dem alla. Bra. Jag är hur låg som helst, jag har 15 HP. Alltså jag gillar mitt aim där. Jag prickar den här rakt på alla gånger. Men det prickar inget jävla skott då. Det var helt sjukt. Jag har medkit till dig, kom. Jaha, du har medkit. Ja, då tar jag det istället då. Var är du? Vi är, Där, ta den. Hoppa det. Och det är folk här i huset framför. Chilla lite, pusha inte än. Ja, jag tar det nytt. Jag går bara på long range. Det är ett lag bort över hunkoren som kommer också. Vi chillar bara. För det är lag, stå på taket där. Det laget kommer komma från hunkoren, så vi chillar. Är det en ute på gatorna som går mot mig? Han var omsett, jag inte. Jag tar han. Bra. Men vad fan att han inte pickar något. Finns det. Vi ska jättelångt. Han ska omsa det där. Ja, jag vet. Det är en på taket och en som kommer bakom. Han som kommer bakom där är littad. Skjut. Det är två lag. Ta oss därifrån, eller? Nej. Kör. Men det är att jag inte så mycket ammo på det, alltså. Och det ligger ammo på gatan av den. Nej, jag vet inte, jag går ner och tar det. Det är en grabb kvar. Rätt på. De hilar. Han är här inne. Knocka, döda han. Fuck, jag behöver heal. Fan vad han skadade mig, akta trap. Akta trap. Du måste tubba direkt. Hur många är du? 3. Bra. Det är ledermän, de har 4, vi har 5. Det är alltid bra med Fortnite, skitsamma just nu, jag har tid att snacka nu. Jag tar med mig båda AR-arna alltså. Extra ammo. Ja, så. Det är gröna AR sånt här innan. Ja, jag har 2 gröna AR. Jag behöver kyls alltså. Det är det enda jag behöver. Och det här är som sagt andra matchen i turneringen så att ni vet. Ja, de tar rifts iväg.
Ska vi kolla om det finns någon rift här borta? Ja, det finns inte det här, så är det GG. Fast samtidigt är vi ganska god tid ute och springa också, så att du vet. Mm-hmm. Vi är fortfarande... Jag vet inte, Samme. Det beror på om vi tar oss vidare eller inte. Det är en match till i alla fall efter den här. Vi tar oss vidare i turneringen. Kolla upp. Spring längs vänster sidan berget, för det kan finnas nere på kanten av berget. Ser ingen rift. Nej. 100% att de kollar vår stream här. Men det gör det inte. Jag vet väl. Mitt favoritlag är också Manchester City. Nice. Ja, vilken kill. Vilken turnering är det? Vi har betalat in 30 kronor och hur många var det som var med? Typ 12. Det står lika, det är 8 lag med. 8 lag med, ja. Lika, det står 15. Ja, det är väl typ såhär, vinnaren vinner väl typ såhär 200 spänn kanske. Något sånt. Vad säger du? Vinnaren vinner väl typ såhär 100, eller 200-300 spänn typ. Ja, precis. Så det är något jag tycker vi spelar den här till ner med för skojkul. Det är inte så att någon... Är det FIFA Samme? Yes, det är han som är i chatten. Jajamän. Akta nu, för här kommer fan halva Bangladesh, alltså. Ja, men om vi tar alla... Ja, då är det jävla, då är det fan killrekord deluxe, alltså. Det kommer halva Sverige kommer komma här nu. Känns som mycket lutat här, alltså. Ja, precis. De måste gå dusty. Vi håller bara ihop. Kom åt mig. Och rör dig hela tiden så att du snipar eller någonting. Ja, jag vet, jag håller på att hoppa sönder där. Hashtag bring back FIFA Samme. Helt rätt. FIFA Samme. Samme lite. Han har varit inne i min stream en gång. Han har varit inne i min stream en gång innan. Jasså. Han är gang. Oh, riftar. Det spelar ingen roll om jag sorterar egentligen om jag gör sådär typ. Men det är bara att jag... Eller? Hade du någon shield eller? Nej, ingenting. Ska vi ta riften då eller? Ja, vi tar den snabbt innan alla kommer. Kolla om du ser folk någonstans. Jag kollar till mig. Ja, tomato. Ska vi ta om... Landar du på denna lilla bergtrampa här, så landar jag bakom dem där. Eller de är inte ens inne, så. Vi ska landa på berget här bara. Vänta bara. Vi splittar lite. Fuck. Så... Det är inte ingen stress. De har inte märkt av oss, hoppas jag inte. Ja, fightas. Nej, jag knockar honom. Han har skar. Där kommer hans teammate där borta. Ja, de är 3 till. De är 4 till. Du har inga... Att han försöker snipa dig. Oh shit, han fick ju mycket på mig. Jävlar, de är låga. Båda låga. Skulle vara gött att få in en killstil alltså. Okej, jag ändrar lagt. Oh, han andra försöker snipa mig. Jag vill inte akta dig nu. Jag vet, jag bara bygger. Han är låg den där grabben. Jättelåg. Jag fick in ett skott på han också. Andra aktivt. Okej. Förstör lanspärren, förstör lanspärren. Ja, jag gjorde det. Fan, jag har inte inga ARAM kvar typ. De har ju material. Vi kan ju bara breaka.
KS. Jag ser dem inte härifrån. Vi borde bara kubba, vi ska långt, vi ska långt. Ingen av oss har heal. Samtidigt som vi behöver deras grejer, om du förstår vad jag menar. Ja, precis. Jag har 300 AR, ska jag bara se rätt. Ja, det är bra. Snyggt. Det är en till höger borta, så jag. Ja, jag såg. Ja, vi kubbar bara. Ja. Vi måste. Tre bandar ska. Den är ganska snabb också. Ja, vad. Var långspärre. Kom med. Jättelag. Märkigt. Kom hit. Eller kubba bara. Har du något heal på dig? Nej, jag har ingen heal alls. Jag kollar här. Oh shit, en till. Ah, skit i mig. Det bästa här i och för sig varit om du tar han. Snyggt. Ja, bra nu. Du har det här nu. Kom igen. Skojar du har det här? Det vete fan alltså. Ta bandage innan du launchpadar också. Ja, jag har ingen launchpad. 2 medkits, 8 banners, eller 8... Bouncer. Streamen laggar lite, ja jag vet. Det har varit problem med det hela tiden. Det var inte jättevärt. Jag vet inte när jag ska ta mitt bandage eller jag är ganska död. Men ta ditt bandage nu. Du kan klara det här faktiskt. Ja. Sen man har skadat 2 märkigt. 200 AP. Jag ska bara slösa Swish. Ja men säg inte att du har donerat ännu mer alltså då. På riktigt. Du behöver inte donera mer. Du har fan donerat hur mycket som helst alltså. Åh jävlar ja. Vad långt du skulle. Vad säger du? Lucke. Tjo. Alltså, nej, oh my god! Grabben är 155 spänn till. Nej. Jo. Skojar du? 155 spänn till! Tre banor ska ha 2 märket. När ska jag ta det? Streamen. Fortsätt spring lite. Sen nej, tar du ett. Jag måste ha bandage. Ja, nu tar du bandage. Och ett märket. Hinner jag i frågan? Vem känner? Ja, jag är inne. Alla. Oh, de knockade! Oh, bra. Aj. Fast vi har ju ändå... ett medkit ska ha. 8 kills. Ja, de har också 8 kills. Bygg bara rakt upp annars. Oh, nice! Bra. Jag måste överleva det. Jag kommer överleva. Tänk på att du inte tar, vad heter det, medkit för sent. Nej, jag alltså, får bara norska ett medkit. Oh my god, det är en sjuk. Och nej, de är där. Jag ska ta bara bandage. Ta den nu. Jag tar ett, nu bara. Ta den nu. De är där framme, ser du också. Ja, jag vet. Det är jag rädd för. Ja, bygg upp där, det är bra. Bandage. Oh shit, du hinner in. Jag trodde inte det. Oh, viktigt! Det är så. Hur många är de? De har 8 också. Eller ja, ah, de har 9. Ja, fick jag. Nej, jag behöver inte spara. Jag tycker du bara ska vänta in dem lite, eller om du förstår vad jag menar. Att du väntar på att de ska attackera varann. Så ja, att du bara kan killstila. De såg mig. Ja, men du är fortfarande innanför tror jag, eller? Ja, jag är innanför. Så det är gött. Nej, men tack så... Alltså, du är... Tack så jättemycket, alltså seriöst. Du har donerat alltså 360 spänn. Alltså, du är helt jävla sjuk. Jag borde bara göra det enkelt här med att gå... Sätt dig i en buske. Ja, oh, där är ett till här, där är ett till här. Skjuter båda långt efter mig. Fortnite FL. Tja. Och de fightar där borta.
Pika inte för mycket där man. Vänta, jag drar hit då. Tänk på att de på högersidan kommer kunna se dig när du springer där också. Ja. Nej, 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 nej. Ej, vilket sjukt. Ej. Bara. Nej, men vad fan på riktigt. Nu går du all in för att bara campa sönder och bara få in ett skott och försöka döda någon på det här skottet. De här kommer ju ruscha sönder mig. Du har ingen mer bandage va? Nej. Ja, men vilket jävla aim de hade då. Det var ju sjukt. Alltså jag vill typ inte att du ska donera mer, men det är säkert du som har donerat ytterligare alltså. Jag är så jävla pissig i när det är så. Ja, han 100 spänn till! Alltså... De fightar nu. Jag kan säga så här, jag bara säger på att vissa skriver och vill ha tillbaka pengarna och så. Pengarna kommer man inte kunna få tillbaka och jag förväntar, eller jag tror inte det heller. Vänta, 5. Där är 3. Kasper, skriv vad du heter i Discord istället. Så gör så här bara att typ nej. Jag tror han någon pusha. Nej, jag tyst. Nej, det är så här. För du ser han har byggt upp där. Ja. Jag var gött igår alltså. Jag försökte springa bara. Och där är han. Han såg dig tror jag. Jag måste typ gå för den här grabben. Alltså han har fan sjuka slimet alltså. Ja, det var han med det sjuka. Mm. Ja, men om 28 sekunder måste jag dra dit också. Men ja. Nu drar jag. Då knockar jag. Nu ser han. Ja. Wow. Nej, du måste ju gå för han. Det finns ju inget annat att göra liksom. Det är ju det enda sättet. 100 material kvar. Båda två står där men. Ja. Jag bygger fan bygger. Elias och någon mer. Ja. Fast det är för fan vilket tror de där var tryare. Ja, det vi kan inte göra så mycket på det där faktiskt. De var bra faktiskt. Sjuka i med faktiskt. Eller sjukaste. Heter Kaspo 142 på Discord. Perfekt. Jag ska försöka komma ihåg det till nästa stream. Donerade han till dig också? Vem? Kapenator. Ja, det är han som har donerat 460 spänn. Skojar, han kom in på min tjus Swish, men alltså chatten, alltså kärlek till Kasper alltså. Kärlek. Vi ska absolut se till så att vi kan ta och lira någon gång. Eller kanske till och med idag. Tills ni så då. Vi får se lite. Eller förresten, efter den här turneringen tror jag att jag orkar med faktiskt. De har 8 och vi har 7. Mm. Ja. Då är det dags att chansa igen då, eller? Det gick ju ganska bra ja. När vi droppade nyss. Ska sova nu. Yes, ha det bra, Lucke. Nej, inte idag. Okej, okay, ja men det är chill. Vi tar och fixar en match någon annan dag. Jasså, Samuel. Nej, men tack så sjukt mycket. Alltså, din sjuka jävel på 460 spänn. Han är king. Han kom in på min stream. Bara skriver Swish. Men han hittar inte med Swish. Sen jag kom med Swish. Ska vi köra samma taktik som förra gången, eller? Vill du ta här igen? Ja, det är husen. Ja. Men kan inte du droppa husen med mig då eller? Så att inte det blir att två droppar med mig eller vad man säger. Ja, okej. På att du droppar ju stenarna. Jag tar, men det är nära för jag har rift också. Ja, jo det är sant. Jag tar grannhuset då. Ja, men jag menar, annars så kör vi samma taktik som förra. Du väljer, det är om du kör. Ja, vi chansar på det. Vi behöver okay. Luta den där borta. Nej, han kör med Tim. Emil. Jag drar husen i alla fall. Jag tror fan det är folk med mig alltså. Eller om de, nej de droppar kanske längre.
Kolla om någon kommer efter mig, kolla om någon kommer efter mig. Ja, där. En kommer med dig. Ja, det gör det. Men jag tar lyften, va? De är så äckliga. De ligger hit. Tar lyften ifrån mig. Ja, men skitsamma. Det är ingen på mig, tror jag inte. Jag har fullt av vapen nu. Jag har fit for fighting. Inga kister här alls, alltså. What the fuck? Men, jag är redo för att gå in. De hoppar utanför vården. Så fort jag är klar så drar jag in. Kista. Den där tar vi. Ja, jag går in, jämte. Ja. Kom så snabbt till kamera. För det där är det tomato nu, eller? Ja, tomato. Jag har inte jättemycket material. Jag har ingen AR, jag har bara den där, vad heter den? Romgen. Nej, P90. Kevin C, tja, tja, tja. Folk är hos mig, hos mig. Oh, det är två lager. Jag ser två stycken mitt i centrum framför mig, en som pushar. Och där borta. Jag ser två pers, de är vid det där tornet. Ja, jag ser dem också. Ja, precis. Det är jag vågar inte. En pushar mig, en pushar mig, en pushar mig. Hallå? Vänta, skjut inte, skjut, skjut honom. Skjut. Toran. Bra teamwork. Och han kommer, så jag skjuter. Nu kommer de också, akta dig. En hoppar ner, en kommer vänster och över. Han är låg som fan. Bakom dig. Nej! Ja, bra, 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 bra. Bra. Han den andra, han den andra där är låg också. Ah, han går för... Fan, din lilla jäveln. Det jävla äckel, alltså, fy fan. Oh. Nej, sorry, jag inte. Nej, men det var inte... Ja, oh, fan. Jag skulle fått in några mer skott på han, alltså. Helvete. Fan, vad många de var. Jag såg ju inte ens hälften. Jag såg två stycken. Just nu leder vi med en, bara så att du vet. En? Vi låg ju med en innan. Han har redan, han började slakta. Ja, precis. Vi låg under med en innan. Och nu har vi... Ja, vi har en mer än dem nu. Ja, de har redan två kills. Han är ju där. Ta det lugnt bara. Så att du kan knocka en. Snyggt. Bra. Leder vi med två. Fan vad nice. Fan, tar vi och vinner min första turre sen också då. Nilsman på 10 kronor. Tack så sjukt mycket, mannen. Du skriver ingenting. Kolla hur många de har kills på. Jag håller koll. De har 4 nu. Så det är lika just nu. Kärlek till Nils i chatten. Och det är flera, det är flera, det är flera. Viktigt. Ja, just det, de är ju... Alltså din sjuka jävelspass, alltså. Alltså, du är helt jävla otrolig, alltså. Sitt ner i det jävla äckliga fanskap, alltså, fy fan. Kom hit och giddra med jidderkungen, jag säger det till dem. Fan, det är som mig, alltså. Jag ska ta över det. Solo vs. Skåd, va? Pam! Och de har 6 kills. Mitt hjärta, jag ska inte, mitt hjärta går som en, jag vet inte vad. Uff. Oh my fucking god. Uff, det här är fan värre än när jag springer i fotbollen, alltså. Mävel gör det. Skar, fint. Fina grejer. Det här sitter som ett smäck, eller säger du inte? Sitter absolut som ett smäck. Problemet är att de har 6 kills. Ja, inga problem. 4 pers, det är bara komsi. Får min kompis vara med? Alltså, den gången vi lirar så absolut. Du donerar ju trots allt, ja, så jävla mycket. Det vet ju min bror, det är mycket jag springer.
Alltså Jonte, du förstår inte hur mycket mitt hjärta gick där. Alltså, oh, bam, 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 bara tredje sekund bara. Grejen var, jag var inte ens orolig för det. Alltså. Jag visste ju han bara, det här löser ja, det liksom. Det ska jag inte överdra. När jag såg den första killen, när jag knockade honom, det var typ den bästa. Så såg jag den andra killen, han var ju helt trash. Och så kom den tredje, bam! Och den fjärde, han var ju den bästa egentligen, men... Ja. Vad står det nu, kan du räkna? Jag har 9. De har fortfarande 6 kills, så vi har alltså 2 med 9, 7 eller? Ja. Nej. Nej, alltså vi har 2 kills med dem nu totalt. Ja. Kanske imorgon, vi får se lite om jag streamar imorgon faktiskt och lirar. Åh, en bil riftrar med. Åh, vilka grabbar. Det är lallalag, det är lallalag. Du har mycket material nu. Ja. Jag tänkte gå upp och gå, oj, och gå för launchpad, men ja, för nu kommer de gå för KSA. Ta något bandage innan kanske. Ja. Är han död? Vi leder med en nu. Nej! Och du får inte dö av fall damage alltså. Jag slår fan dö eller? Stå bara. Det är viktigt att du håller dig vid liv också. De leder just nu, så att du vet. Ja, men han är loj. Ja, men de leder just nu, bara så att du vet. Vi behöver alltså 2 kills till för att vinna det här. Ja. Var beredd nu att skjuta. Någon kommer. Tänk på att han kanske kommer vilja döda dig. Ja, verkligen. Smart dock. Ja. Hoppas han kommer hit. Klart då det. Stå inte för öppet, för om du down så är det helt kört. Jag skjuter mot honom bara. Så han ska gå dit. Problemet är om han får mer kills. Ja, han fick en kill till. Han fick en. Jag håller koll på hans kills. Ja, jag visste inte att han var sol. Ja, det är en VN i alla fall. Vad står det? De leder med 2. Ingen kan vara med på att en turnering som redan är startad och den kostar även pengar och allt. Jätteslagen nu kan man vara med. Det är jättesmart när man ser att man spelar. Är någon där? Ja, det är den där, den där, den där. Han är själv, tror jag. Inga explosives, eller? Nej. Snyggt. Vi bygger runt om det också, så att det inte kommer någon bakom och bara sniper dig. Han pushar. Bakom också, tror jag. Lät som det i alla fall. Som sagt, jag tror det är fler. Nej.
Gå för en, ja. Här säger inget. Sniper där också. Yes, bra. Jag är ju nervös alltså. Nej. Du är inte innanför, du måste sticka alltså. Nej, jag vet, jag vet, jag vet, jag måste. Nej, han har 12 kills också så. Nej, ja. Fan, du gjorde det där bra ändå. Nej, faktiskt. Nej, det andra. Det är ju material. Nej. Fan också. Fan, det hade behövts en killstil där borta och sen att de två död knockade. Jag knockade ju de två också. Ja, 10. Ja, de vann med 3 då. Men han är ju dock fortfarande vid liv. Mm. Ja. Nej, vi var ute där faktiskt. Mm. Vi förlorar. Ska du ha något vanligt squad? Jag tror jag faktiskt ska ta avsluta min stream nu på att jag var live i typ 2,5 timme eller något. Så jag tänker såhär, Spasse, du kan ju länka din kanal i chatten. Hey. Så tar vi och raidar dig med 123 tittare i alla fall. Så kanske få in några mer. Wow, så vill ni fortsätta se massor, eller fortsätta se Fortnite. Jag kommer köra Wagers tror jag. Ja, jag vet inte. Men fortsätta se en bra Fortnite spelare under stream, så är det bara att trycka på länken i beskrivningen och spamma lite i hjärtan, så blir det bra. Tack. Tjena boys, tack så jättemycket. Tack så sjukt mycket för den sjuka donationen. Och du är helt jävla makalös. Tack så jättemycket alla som varit inne. Ha det bra alla, hej.